Jag var bara mamma. Tack. Med K, den nöjden. Jag tror att han är på B. Var dödade jag då? Jag dödade en knäll. Okej. En haj. Vad är du då liksom? Ja, du är knäll. En är haj. Fitta! Alltså, han är skadad 40! 49. Nej, jag är skadad han 40. Han har ett fucking HP. Bra. One has one HP on A. Alltså, ett jävla HP. Det var han. Ja. He had one HP. Dennis! Oh! Nej, han kan kill me! Nej! Okej, vänta, vänta ett HP. Ja! Förvärr dig! Oh, yeah.